Tjohej på er, idag så är det fredag och det är den 12 februari. Och för fjärde dagen den här veckan så har jag fått autografer med posten. Och idag så har jag fått från två skådisar och den ena tror jag inte att jag har sett några spelfilmer med, men hon gör rösten till en känd Dreamworks-figur, så det är ju kul. Den andra skådisen har jag sett i spelfilmer, eller en spelfilm är det väl, och sen är det två filmer är det. Plus ett par julkalendrar och sådär. Ja, vi ska få se. Ja, så här ser han ut. Förste Jonas Malmsjö heter han. Son till, vad heter han, Jan Malmsjö och Marie Göransson. Och han har signerat, han har skrivit personlig hälsning till mig här som ni ser och sådär. Ja. Och fick en bild till signerad av honom och det är den här. Och det är ju han som gör rösten till åsnan i Shrek. Och han har skrivit personlig hälsning till mig på den här bilden också. Och det är ju kul. Sen nästa skulle den andra som jag fick autograf från. Han var med i Pelle Svanslös. Bland annat spelade Måns. Ja, i julkalendern. Det är han där. Christer Fant heter han. Och de gjorde ju en film om Pelle Svanslös också, som han var med i. Det var, eller ja, det var samma skådespelare som i julkalendern var det ju i filmen. Jag vet att jag har sett den filmen en gång, men det var så länge sedan så jag kommer inte ihåg så mycket av den tyvärr, men i alla fall, sen han var med i ett avsnitt av Sunes jul också. Om ni kommer ihåg, det var han som spelade präst i det där avsnittet, ni vet det. Ja. Sen hade han en liten roll i Evil Dead också. Hehe. Ja, så det har rullat på bra den här veckan, så jag känner mig nöjd faktiskt med den här autografveckan. Och ja, det ska bli spännande att se hur det går i nästa vecka och sådär. Men ja, det var allt för den här gången, så ses vi igen i nästa video. Och så önskar jag er alla en trevlig helg. Ja. Skepp ohoj på er!